Hej Linus, vad gör du? Nej, ingenting. Vi har spelat färdigt precis, så nu står jag här bakom lås och bom. Hej bloggen! Två. Hej bloggen. I detta avsnittet så har vi varit på Cinderella. Mm. Och där har vi träffat... Oj, vi har träffat Donnes. Ja. Vi har träffat Lars Kristers. Vi har träffat Flamingo. Pancho har vi träffat. Vi har sett Björn. Ja visst, förstår ni. Jag är nominerad i år igen. Årets driver. In the naked home. Vi kan försöka hålla detta kort. Ja. Lycka till. Ja, och sen har du var med i danstävling. Jag fick vara med i Tony Irvings danstävling. Ja. Mm. Du klodde Dennis Jannebring. Jag vann över Dennis. Jag kom en plats före han. Ja, det är, så, och ni kom faktiskt inte sist. För det var en som, någon som var sämre än er två. Vi vann en Toblerone. Mm. Varsin. Ja, det är inte alla som har gjort det. Nej. Så att, vad har vi? Det är väl ungefär det som kommer att vara med. Sen så pratar vi lite med, jag pratar lite med Peter angående deras julshow. För att de hade en så rolig ordvits. Så det kommer ni få reda på. Ja. Ha det bra. Sant. Vi är här på Cinderella och tänker spela. Mm. Lyfter upp min lilla basströmma här. Fett. Vi har ju basströmmor av olika slag. Vi har i gelé, vi har i skum. Den här är gjord i jacaranda. Jacaranda? Mm. Vad är det för något? Det är en slags träslag som kommer från Sydafrika. Aha. Är det dyrt? Det är väldigt dyrt. Väldigt. Ja. Är det fridlyst? Nej, det är inte fridlyst än heller, men det är... Efterlyst kanske? Ja, det är släkt med abborren. Abborren? Ja. Är det också ett träd? Abborren är ett träd. Okej. Det är många som hävdar att det är en fisk. Men var växer det trädet? Abborren? Ja. I Mörtsjön. Okej. Ja. Sven-Erik Mörtsjö. Växer det han? Ja, han var en gång i tiden gift med Meta Ros. Ah. Meta Mörtsjö. Ja. Fick hon heta. Det var grejer. Det står ber då. Här kommer bogen. Nu ska ni gunga på höfterna, skaka på fläsket och låt allt gallra. Här kommer det. Bara dalare inte för mig, kommer skadorna då. Varje par fram ett par i taget. Och utifrån just era applåder och Cecilias utvärdering så delar vi dem i tre kategorier. Kategori ett. Då står de här. Då går de direkt till finalen. Kategori två. Så står de här. Då kanske de går till finalen. Kategori tre, så sätter vi dem där borta på skräphögen. Hur låter ni om de är bra? Hur låter ni om de är dåligt? Och älskar de nu. Då börjar vi med par nummer ett. Den här vackra kvinnan och Dennis. Kom fram, var inte blyg. Applåder ni nu! Då har vi den här kvinnan och Linus. Applåder ni nu? Kanske, men... Skräpet! Jag har längtat att göra det sedan de skrev den där jävla låten om mig. Nej, varsågod. Kom och stå med Dennis. Stå med Dennis. Dennis, kom tillbaka. Du måste ha dricka. Dennis är mitten, va? Det här går åt helvete. Då tar vi...
Kom igen nu, få kroppen igång. Så de dansar buggen då. Ursäkta mig, här har vi paparazzi. Här har vi paparazzi, kom med mig. Den heter paparazzi pervers. Gå härifrån. Nu gör vi så här, vi går hela vägen tillbaka till 70-talet. För det är disco! Nu ska ni jucka för livet. Nej, alltså det var ju ett tufft lopp alltså, det var ju det. Men jag gick ändå till final. Ja, det var bra jobbat. Ja. Så att jag... Hur känns det? Du fick ju... Nej, jag fick en guldtacka. Ja, men det är bra. Nej, men det känns bra. Vi kom i alla fall inte sist. Nej. Så fick jag en sträckning där inne i andra dansen. Men du kämpade bra. Ja. Du höll inte ihop det. Ja, det gjorde jag. Det är synd att en gammal skada jag har som har drepats upp igen. Så att det är synd att jag inte riktigt... Man kan säga att du kom tvåa från slutet. Ja, det kan man säga. Med Dennis. Ja, Dennis, jag vann över Dennis va? Nej, det är lite oklart. Okej. Så länge jag vann över Dennis Jannebring så är jag nöjd. Nej, vi säger det då. Vi säger det. Pojkar. Hej. Ja, vi blev uttagna till danstävling. Ja, vi dansar på. Och jag tyckte jag dansade jävligt bra. Du dansar jag fått en jävla donna som kunde både bugga och dansa. Och ja, du fick ju pris. Jag fick pris, och det fick du med. Ja, vi fick varsin. Jag tänkte Toblerone. Jag tänkte att vilket jäkla pris, grabbar. Jag tänkte att Dennis var, du var ju favorit. Ja. Jo, det var. Du var ju favorit. Du var ju favorittippad. Ja, du var favorit. Ja, det men det gick inte ändå. Nej. Gubben myser i sitt vita skäck och lyser han så snöar det. Ulliga små flingor kommer singlande och dämpar slädens pinglande. Hej, vad vill du? Hej, jag ville fråga om er ordvits till på er julshow. Lars Christmas show? Ja. Ja, det ska jag förklara för dig sen. Tack. Det är så här va, att till vardags när vi är ute och spelar dansa, ja, när vi inte gör show så här. Ja. Ja, ibland när vi gör show också så kallar vi oss för Lars Christers. Ja. Ja, det blir Lars då va? Ja. Ja. Mm. Och sen när vi är ute och kryssar här va, på havet va? Ja. Ja. De sju Östersjöhaven. Ja. Ja. Det blir kryss. Och så kommer vi från Dalarna. Ja. I Älvdalen. Ja. Masar är vi då. Ja. Kryssmas. Ja. Ja. Och show, det är liksom det vi gör. Ja. Och sen Lars Kryss. Det är därför att det Lars Kryssmas. Var det, ja, det är var det roligt? Ja, jag tycker det är genialiskt. Ja. Kul. Tack. Ja. Fantastiskt. Bra jobbat. Hur mycket är skylden nu då? Nej, men sodavatten. Sodavatten? Ja, absolut. Och punch? Ja. Ge mig mera sodavatten, sodavatten, sodavatten. Ge mig mera sodavatten, sodavatten, punch. Hej. Tack för mig. Tack. God jul och hej, god vänner. Vi vill bara önska en riktigt, riktigt god jul och ett avslut på det här året. Ja. Så ser vi fram emot nästa år, kan vi säga. Åh, kommer en liten krabba förbi också. Ja. Julkrabba. Ja. Så vi önskar god jul och gott nytt år då, kan man säga. Ja, det kan man säga. Och så tackar vi för... upp er ordentligt så ni kommer upp i Björns och min klass. Matchvikt. Ja, precis. Ja. För då är man, blir man riktigt då är man manlig. Då är man snart döende. Det kan inte vara så jävla roligt. Ja, god jul och gott nytt år. God jul. Tack. Fyllda av hopp, kärlek och skratt. Av någonting fint som göms i en klapp. I en värld utav stjärnor som glittrar.